Avevo. Devo fixa queste grene. Il mondo oggi molto vedel. C'è vasser o la rinna o la tutti. Ja, qua vi ska med oss. Ryggsäck. Den här kommer ligga på sleden efter. Skidorna kommer vara under fötterna. Och skorna kommer vara på fötterna. Okej, här sitter vi nu. Det är lite trångt, men det ska väl gå. Bra väg framför oss, en hård väg. Ja, sikterna är ja, så där. Det är mycket glaciärer, mycket glaciärsbrickor framför allt och lavinfara. Men det är fint väder och hoppas vädret håller i sig. Om vädret håller i sig så kommer det att bli bra. Så vi börjar vid 12 på natten och går fram till ungefär 8 på morgonen. Sen har vi hela dagen till kickback och somnar någon gång vid 5-6. Även väger. Det väger 40 kilo den här jäveln. Jag tror vi väger mer, jag tror vi väger på den 50. Om du någonsin sett någon dansa med en ryggsäck. Hjälp! Ja, så här ser det ut. Släden bak till. Ryggsäck på ryggen. Cyklop för ögonen. Glatt humör. Laviner och laviner och trikiner och allt annat trevligt som man får här uppe. Jag har just fått höra att några skottar förmodligen kommer vända på grund av höghöjdssjuka. Och några svenskar fick vända för ett par veckor sedan på grund av hjärnödem. Så vi är nog smartast att stanna här i natt och inte pusha på grund av att man blir stressad av det vackra vädret. Vi får hoppas att det håller i sig bara. Jag mår så bra. Kallt vatten. Efter en jobbig jäkla tur. Klockan är nu 8:15 på kvällen för att vara exakt. Och det är förbaskat vackert här uppe. Jag önskar att ni kunde se det här. Örbrant. Vi går med stegjärn. Med spikskor. Ska använda yxa. Så här. Och ta upp från branten. Det har varit långt. Ett förbannat högt. Och vi är lite trötta. Örbranten har en liten kvar. Det ska vara så. Det ska gå bra i alla fall.
Jag gick inte upp förrän 3 på eftermiddagen idag och kände mig helt som att jag tappat all geist och all motivation för det här berget. Och helt plötsligt så känner man hur allting kommer tillbaks, all spirit. Det känns jäkligt bra just nu faktiskt, även om vindförhållandena inte är så jäkla bra. Otrolig utsikt över kamp 4 har man här. Långt där nere, 900 meter ner har vi kamp 4. Det är som små, ja, jag vet inte vad jag ska kalla det. Små hål i marken. Det är otroligt häftigt att stå här uppe och titta ner. Lite småpirrigt bara, men ja. Det är det värt. Sista dagen mot toppen idag. 5:05 på morgonen. Lite små frusen. Lite om fingrarna av någon konstig anledning. Därifrån kom vi. Dit upp är vi på väg. Vi har 2000 fot kvar att klättra. Så det blir en lång dag. Vi är nu på Toppkamp!